Det här är lådan om mig. Och när man öppnar här på locket så kommer det fram massor med olika flikar här. Med information om sig själv som man har kunnat fylla i själv. Både olika favoriter, ålder, var man bor, vad man gillar att göra, när man fyller år och lite annat. Videon består av 3 delar. Jag lägger in alla delarna här tillsammans med tiden som de kommer. Vi ska börja med att göra grunden till lådan. Och för det behöver vi de här mallarna. Och på de här 4 flikarna står det limma. Så då gör vi det. Och allt det här ska vara på lite olika ställen. Här är mallarna till den minsta lådan, mellanlådan och största lådan. Sätter vi den i mitten där. Jag hoppas att du gillar den här videon och blev nöjd med din låda. Tack för att du tittade. Hej då!